se om Steve är med. Vi pratade med den 2004. Steve Kratz besöker radiokanalen Mix Megapol för att promota någonting på teater och sådär. Och han intervjuas då utav Adam Alsing, som ju tyvärr inte är med oss längre. Och i studion under morgonshowen så finns en 20-årig osnuten praktikant som Adam säger: vet du vad, Steve? Han tycker om tecknad film och kan imitera Scooby-Doo. Kan ni göra en Scooby-Doo-battle? Kommer du ihåg det här? Var det du? Det var jag. Bra. Är det sant, Christian? Varför har du aldrig sagt det här? För att jag sparat det till att du skulle komma till showen så att jag kunde få se det i bil. Det var det du som gjorde... Jag är ledsen att jag inte... Jag minns ju att det här hände. Aj. Men jag hade inte koll på att det var du. Nej, men det hade ju knappt jag, höll jag på att säga. För jag var så här sjukt nervös. För att det var så här: det är Steve fucking Kratz och jag ska göra... För att vi pratade om det och jag tror jag nämnde det på så här mötet. Så här, ja, Steve Kratz kom. Jag bara, han är Scooby-Doo, det är ju så jävla... Och du vet, jag bara gick lös. Adam bara, du borde utmana honom. Jag bara... Ja, så vi var tvungna att byta brallor. För att det var så här. Men vi gjorde det och det gick, det var väldigt roligt. Och du var fantastisk, det minns jag. Men det är länge sedan nu. En morgon med Adam och Gry. God morgon. Niklas Strömstedt om 9:05. Vi har Steve Kratz och Martina Haag från filmen Halva sanningen i studion. Och under Niklas Strömstedt kom praktikant Christian in och utmanade Steve Kratz på ett Scooby-Doo-battle. Vilket var sensationellt. Christian, hoppa in mycket här. Nej, det var så här. Jag var på ett röstprov för många år sedan och då så frågade de mig... Ja, hur kommer det sig att du har börjat göra röster och sådär? Så jag såg mycket tecknad film och så när jag var liten. Och min favoritfigur att imitera, den första som jag lärde mig, var då Scooby-Doo. Och då frågade de, gör den då? Och då gjorde jag... Och då fick jag ett svar, nej, det är Steve som gör den. Och så gick jag ut med svansen mellan benen. Men det var ganska bra ändå, tycker jag. Det var väldigt bra. Jag känner mig lite orolig här nu. Steve, hur låter han på riktigt? Ungefär. Ja, du vet. En dag på jobbet. Vad har du gjort på jobbet idag, pappa?